Christian, det blir förlust till slut 4-3 mot Oskarshamn efter straffar. Hur sammanfattar du matchen så här precis efter? Jag tycker vi spelar hockey i ungefär 20 minuter idag. Då vinner man inga matcher. Vi kan klart bättre. Jag tycker vi, när vi gör 2-0 så slutar vi spela och slarvar helt enkelt. Och vi ger bort den här matchen idag. Vad beror det på kan man säga? Varför gör ni det? Jag vet inte. Vi kanske slappnar av lite för mycket och tror att det ska bli enkelt. Men det är tuffa matcher i den här ligan och det är liksom, man kan inte bara ställa in skridskorna och tro att man ska vinna. Utan det krävs hårt arbete i 60 minuter och idag gör vi inte det och då blir vi straffade. Vad behöver ni göra då för nästa, för att det här inte ska hända igen? Det är match på tisdag så att det är en ny utmaning. Men det är någonting vi har pratat under säsongen liksom, att man kan inte sluta spela bara för att man leder med 2-0. Utan hockey spelas över 60 minuter, idag 65 minuter. Så att det gäller att vi hittar ett sätt att spela det. Spela vårt sätt i 60 minuter och inte bara spela 20 minuter, för då vinner man inga matcher. Finns det något du kan ta med dig härifrån då, från matchen som ni ändå gör bra? Det var kul att vara tillbaka i Skandinavien igen. Det är väl ungefär det. Men en poäng. Det är tuffa matcher i den här ligan. Vi vet att vi kan spela bättre. Men idag kommer vi inte upp i den nivån och det straffar sig och det syns. Tack så mycket.